morgon internet! En sak idag ska handla om tre saker. 1. En eh, glad överraskning kan man väl säga, som jag drabbades av. 2. Eh, ett ofrivilligt stopp i en sak idag som vi kommer att drabbas av. Och tre, Vad man gör under tiden som jag är ofrivilligt stoppad från att göra en sak idag. Och Den första grejen det är att Resumé varje år utser årets superkommunikatörer. Och Det är ett antal olika kategorier människor som man tycker har gjort eh, kommunikativt spännande saker under året. Och vinnaren var naturligtvis Greta Thunberg. Eh, men jag var faktiskt också med på den listan. Jag har ju många gånger varit, varit mentor och haft klienter på den listan. Eh, men nu blev jag för första gången själv med på listan och det handlar bara om en sak idag. Och, och att en sak idag fick den här utmärkelsen kan vi säga då, det beror på att, att ni är så fantastiska och hjälper till och ser till att, att en sak idag händer. Eh, så tusen tack för det och fortsätt gärna och liksom knuffa både mig och knuffa mig framåt och, och era vänner och kamrater och kollegor in att, att lyssna på och delta i diskussionerna runt en sak idag. Tusen tack för det. Den andra grejen då, är det den här ofrivilliga stoppet. Eh, om du känner mig så vet du att jag under ganska många år nu har haft problem med att jag förlorat känslan i fingrarna och sen så förlorar jag känseln i händerna och sen i stort sett i hela armarna. och Sen ett år tillbaka ungefär så har det drabbat motoriken också. Jag har varit helt livsfarlig i köket med knivar som flyger, jag kan inte mosa en avokado, jag kan inte knäppa knapparna. och Det, och det sista halvåret så har det varit svårt med motoriken på, på tangentbordet också. Det funkar inte som det ska. Eh, och Det har varit en lång resa att komma fram till vad det här handlar om, men till slut så blev det en MR av eh, eh, nackryggen, förlåt halsryggen heter det. Och då kunde man konstatera att det där såg inte speciellt vackert ut. Så det är alltså förträngningar eller pålagringar av ben egentligen i de här hålen som går utifrån kanten, utifrån sidan från ryggraden och nacken, ut i nerverna, ut i, i händer och fingrar och sådär. Så att jag ska stelopereras. Eh, på måndag lägger jag mig under kniven. En rutinoperation men en ganska stor operation. Man ska steloperera tre kotor, alltså man plockar bort två diskar, det är metallbur och grejer. och, och och, och ähm, skruvar och, och, och så här, man liksom ser till att verkligen göra den delen av ryggradens stel Och sen så kratsar man bort det här benet och sånt så att man ska göra plats till nerverna och så. Här. Och det, det, det känns lite spokigt men Herregud vad duktiga de är i sjukvården. Så att det, är en, det är en rätt så stor operation och de pratar om konvalescens på två månader. Det tror jag inte ett dugg på. Jag räknar kallt med att vara igång om en vecka. Och i alla fall, det här kommer vi ju kunna göra, eller hur? Så att jag vet inte hur länge det kommer att vara förhållandevis tyst i kanalen. Men nu vet ni i alla fall vad det beror på att det är tyst. Och som den teknikvän jag är så kan jag ju hoppas att det, att det snart finns bättre sätt att göra det här på än att liksom gå in via halsen här och, och skära och ha så. sådär. Men jag är glad att tekniken finns i alla fall och jag ser verkligen fram emot att det här ska bli, att det här ska bli bra så att jag kan börja skriva för fullt igen. Och vad ska ni då göra under tiden? Ja det ena det är naturligtvis att, att lyssna tillbaka på de, vad är det nu, 350 en sak idag som finns. Det finns snart ett helt år fullt av En sak idag som ni kan lyssna på. Och Bjud gärna in andra att följa podden och lyssna tillbaka. Alla avsnitten finns där. De finns på, på En sak idag på Facebook, de finns på LinkedIn, de finns på Youtube, de finns på Jardenberg.se om man vill liksom kunna söka bland inslagen och sådär också. Men det finns en sak till som är fantastisk tycker jag. Det är en grupp som heter En sak idag gruppen som ligger på Facebook. Där, där folk är med och skriver. Det ska bara ta ett urval här. Man kan till exempel få en how to om man vill göra en sån här en kontorsskylt på sin dator. Det var Mikael Svensson som blev så inspirerad så han har lagt upp en jättekul film om hur man kan göra det där. Richard Bonnevie och han har tipsat oss om att Folktandvården i Skåne stängde ner sina e-tjänster för tillfället underhåll, Tillfället nere för underhåll, för över sex månader sedan och de är fortfarande nere. Eh, vi kan se Martin Sundén som tipsar om eh, Simon Hertz ni vet jag älskar ju Simon Queen of Shitty Robots, hennes senaste projekt här där hon har byggt om en Tesla till en pickup. Eh, Lennart Gullbrandsson, ofta aktiv, fantastisk, han har tipsat om eh, den här, vi eh, kan vi kalla den för Mark Zuckerberg inom citationstecken-videon där han sitter och pratar, som alltså, en sån här eh, deepfake-video. Henrik Löwen, han pratar om airpods, det här med att vi går med airpodsen i e hela tiden utan att det alltid ha musik eller någonting att lyssna på. Hur det förändrar våra sociala interaktioner, och sociala kontraktet. Gå gärna in och kolla på det. Lennart Gullbrandsson igen har tipsat om att det finns en subreddit där olika AI algoritmer pratar med varandra, kommunicerar med varandra. Den är helt skruvad. Conny eh, Tengqvist har tipsat om Plantsnap som är en app för att identifiera eh, eh, växter. Ah, men, ni vet, det här är en fantastisk grupp. Så att under tiden, om ni tycker att det blir lite tunt när ni saknar en sak idag varje morgon, så kan ni gå in och beta igenom den gruppen också och delta och kommunicera för guds skull. Det finns ju ingenting som är värre än när man skriker ut i ett rum fullt av människor och ingen ens ger en, en tumme upp eller fyller på dialogen och så här Så kommunicera där, eh, se till att sprida ordet om en sak idag på alla plattformarna så att de som inte redan lyssnar och hänger med oss kan börja göra det. Och så håll tummarna för mig på måndag, så eh, ses vi snart igen med en fullt fungerande nacke och känsel i fingrarna och eh, nya friska tag. Eh, och fram tills dess, ha en, ha en bra sommar. Och ni som åker till Almedalen, har det fantastiskt där. Jag ska tänka på er.